Prodex har hållit korta, skräddarsydda kurser för yrkesverksamma inom industrin. Ett 50-tal företag och organisationer har deltagit och Sansera Sweden i Trollhättan är ett av dem. Där Jimmy Kato är vd och säger så här. Det vi har valt att fokusera på det är olika typer av samverkan och utbytesformer. Antingen om det är internt utbyte, alltså att man lär av varandra. Eller så försöker vi göra andra former av grupper där vi är aktiva med olika typer av partners. Där högskolan är en viktig partner för att göra just ett erfarenhetsutbyte. Hur funkar då utbildningsformen? Jimmy Kato svarar så här. Det är lagom ofta och det är lagom tempo. Och man ska komma ihåg att alla mina medarbetare de har jobbat utföra. Det är inte bara, vi kan inte bara pausa medarbetarnas arbetsuppgifter och sen ska den komma tillbaka om ett par veckor. Utan det här måste ju ske parallellt. Så därför tycker vi att det är bra att det är tydligt med schemat i början. Vi vet vilken tid vi måste avsätta. Vi vet ungefär hur mycket tid kommer det gå åt för att göra de här olika projektarbetena. Och hur mycket tid går det åt för att liksom läsa in och kanske göra examinationer. En sak som pandemin har varit positiv för oss för det är att nu är ju all utbildning digital. Och vi såg att när vi helt plötsligt satt 2 eller 3 i våra stora konferensrum och var med på de digitala kurserna. Då fick vi ju helt plötsligt en möjlighet att diskutera oss emellan. Okej, nu sa vi det här på kursen. Och så är det ju 10 minuters paus ganska ofta i de digitala kurserna. Då hade vi möjlighet att prata ihop oss. Hur passar det för oss? Så vi har faktiskt fått en bättre effekt av kurserna när de har varit digitala än när de har varit på plats. Är ni nöjda med resultatet? Jimmy Kato igen. Det tycker jag. Och då är det inte så att vi har kollat hur man poäng respektive person har fått på examinationen eller sådant. Utan för oss är det viktigt att få till ett nytänk. Att man får influenser från andra delar än Sansera. För vi har tillverkat vevstakar i 50 år så det är vi bra på. Utan vi behöver utbyta erfarenhet med andra i liknande produktionsmiljöer, i liknande arbetsuppgifter så att vi kan lära av varandra. Och jag tycker att vi ser en hel del nytänk från varje gång man kommer eller någon medarbetare kommer från en kurs. Så absolut tycker jag det ger ett positivt resultat. Prodex genomfördes 2014 till 2020 med finansiellt stöd av KK-stiftelsen.